Ja, BP har gett sig själva chansen till nytt kontrakt i Allsvenskan 2019 och det är dags för kval mot AFC Eskilstuna. Ludde, vad har du för känsla inför de här två matcherna? Nej, men det kommer bli kul att få chansen här och stanna kvar i Allsvenskan. Känns på förhand som det kommer bli två tuffa matcher. Och med lite så här annorlunda yttre omständigheter, men väldigt kallt och sådär. Så att det kommer bli kul och spännande liksom. Du själv spelade i AFC förra säsongen, har kanske inte lika bra koll alltså i år, men känner ändå lite i stab och lite i klubben. Vad är det för klubb vi ställs mot? Nej, men jag känner väl till många av spelarna som är kvar från förra året. Det är väl en förening som just har kommit till Eskilstuna och försöker etablera sig där. Jag tycker de har gjort det bra den här säsongen som liksom har chansen att ta sig tillbaka direkt. Det är ganska svårt att göra det, så att det är en förening som är på väg uppåt. BP har ju stått för en stabil eller en utvecklande höst där resultaten framförallt de två sista matcherna mot Elfsborg och Trelleborg gjorde att det blev den här kvarplatsen efter att det såg mörkare ut under säsongen. Känns det som att i laget som att ni har vunnit den här kvarplatsen och att ni ska rida på den vågen? Nej, men det är klart att det känns som att vi har vunnit en kvalplats, absolut, när vi vann de här två sista matcherna. Så att alla är glada att vi har chansen att spela oss kvar i Allsvenskan. Sen är det klart att vad man har för så här målsättningar inför säsongen och sånt, det är väl inte relevant just nu, utan det är vi är i den här situationen där vi har chansen och har det i egna händer att stanna kvar i Allsvenskan, och då får vi göra det bästa utav situationen. Vad, förutom att vi ska vinna över två matcher mot AFC Eskilstuna, men vad kommer krävas av laget för att lyckas med det? Nej, men vi måste ju visa med vår energi så där att vi kommer från en högre serie och att det är skillnad i tempo och så där. Det är ett lag som har haft en bra säsong och är inne i ett bra flow, så att vi måste visa direkt i första matchen att det är vi som kommer från en högre serie. Det blir också ett bra stöd på bortasektionen. Det är drygt 100 personer som har köpt plats för att åka med både bussar och personbilar. Viktigt är det för er i laget att känna att det finns ett stort stöd? Nej, men det är alltid kul och det är väldigt viktigt i sådana här matcher att man känner att man har med sig stödet och sådär. Så det är jag väldigt glad för. Får hoppas att det blir bra atmosfär runt båda matcherna, både hemma och borta. Och det kommer det säkert bli. Och det kommer göra det lite lättare och ja, kriga det där lilla extra. Vad tror du, vad har vi för känsla när vi lämnar Tunavallen imorgon kväll? Men det är, oavsett resultat så måste man komma ihåg att det är två matcher. Man ska inte ta ut något förskott, utan efter matchen imorgon så är det bara halvtid, så att det är två matcher som gäller och det är mycket som kan hända och sådär, så att förhoppningsvis så kommer vi vara glada men ändå vara medvetna om att det är en match till. Då kör vi. Ja. Yeah.